Ja, som tredje generation driver jag och min bror Andreas sedan 2016 vårt familjeföretag som grundades 1965 av våran farfar. Företagets basverksamhet består idag av mark- och anläggningsarbeten och vi har även egna fordon för olika typer av transporter. Vi har varit medlemmar i ME sedan många år och utnyttjar deras förmånliga avtal både när det gäller inköp av servicefordon och material av olika slag till våra projekt. Med ME:s inköpsavtal så kan vi leverera en intressantare offert till våra kunder. Vi tycker det är bra att Ahlsell kan erbjuda olika typer av inköpssätt då vi är flera personer som handlar till våra projekt. För vissa av mina anställda passar det bättre att ringa in sin order och andra vill sitta lugn och ro på Ahlsells webbportal och lägga sina beställningar. När vi ska göra en offert underlättar det väldigt mycket för oss eftersom vi får fram priserna direkt i Ahlsells webbutik. Vår personal ute på fältet åker ofta direkt till butiken och hämtar material som behövs eller saknas. Det är en service som är ovärderlig för oss. När vi stöter på problem i en upphandling, det kan vara ett föreskrivet material som är okänt för oss, eller direkt ute på en arbetsplats, så det är väldigt skönt att veta att vi får en snabb och proffsig hjälp av Ahlsell och deras personal. För oss är det viktigt att vi kan få vårt material levererat direkt till våra arbetsplatser. Att Ahlsell kan leverera materialet med en kranbil och kan utföra lossningen på egen hand betyder mycket för oss. Materialet som vi ofta använder är både tungt och otympligt och vi slipper att ha maskiner på plats för att materialet ska kunna lossas från bilen. Ahlsell fixar det galant på egen hand. Det material som vi använder i våra projekt kräver idag att det ska vara producerat med minsta möjliga miljöbelastning. Där är Ahlsell en lyhörd samarbetspartner eftersom de har ett brett sortiment och det är enkelt att få fram rätt dokumentation. Det gör att vi sparar väldigt mycket tid. För oss är ME:s avtal med Ahlsell en av flera viktiga förutsättningar för att vi kan göra bra affärer. Vår Ahlsell-butik i Motala har ett brett sortiment som passar oss bra. När vi har speciella behov anpassar de sortimentet efter våra önskemål. Jag tror att ME Inköp kommer bli ännu bättre i framtiden och att de kommer jobba stenhårt med att förhandla sig fram till ännu vassare avtal som vi medlemmar kan utnyttja.